sjukaste jag sett! Jag kan inte... Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara, säger jag överexalterad som alltid när vi ska börja ett avsnitt. Mitt namn är André och jag står här med min kära vän och kollega Oskar, säger du. Hur mår du idag? Ja, men lite rivig i rösten idag, men det ska nog gå bra. Det ska nog gå bra. Idag ska vi fokusera på lite djupgående tekniska saker. Vi har ju pratat om det här länge. Det känns som vi pratar om det här ämnet mer eller mindre varenda dag. Man pratar om det, man touchar på det. Jag touchar på det i fitting nästan varje dag. Men vad är det egentligen? Det är men vad är det, och kan vi hjälpa er att förstå? Vad är viktigt? Vad är inte viktigt? Vad kan vi ändra själva om vi ska göra någonting? Och det vi pratar om, det är svingvikt i golfklubbor. Ja. Så att under den närmsta lilla stunden här nu så ska vi försöka bena ut kort och gott vad det är. Hur mäter man det? Vilka komponenter gör skillnad? Vad är vanligt? Vad är inte vanligt? Vad är viktigt? Vad är inte viktigt? Exakt. Och så vidare. Så vi ska försöka benämna lite av de här frågorna som vi får ganska ofta till oss i chatten, i vår support, i mail och så vidare. Så att det är det som vi ska göra här nu idag. Och så det blir en liten stund av djupgående nörderi deluxe. Ja, men jag har mina tankar och idéer. Du har tankar och idéer? Ja. Bra. Men då tänker jag som så här, Oskar. Ja. Om vi bara börjar. Begreppet svingvikt. Ja. Kort och gott, vad är det? Ja, men så som jag brukar förklara det för mina kunder ute i fitting för att alla ska förstå, så är det vikten av klubbans hävstång. Det betyder sagt. Eller hur? Att en klubba har en vikt längst ner i klubbhuvudet, och den vikten är ju vad klubbhuvudet är om vi inte gör någonting annat. Och då får vi liksom den här själva hävstångsvikten på den. Vilket gör att när vi svingar klubban så är den upplevda vikten av en klubba är ju mer eller mindre hävstångsvikten. Inte själva totalvikten som vi känner mått mycket sådär. Så är det. Och där finns ju många olika sätt att säga, ja men du borde kanske ha det här eller du borde kanske ha det här. Men hur noggrant behöver det vara liksom? Ja, det kommer vi toucha sen. Men jag tänker om vi kollar på svingvikt och uppbyggnaden av en klubba. Ja. Varje golfklubba som vi säljer består av ett skaft. Ja. Den består av ett huvud. Ja. Och den består av ett grepp. Och förul. Och förul också, absolut. Och det är ungefär de komponenterna som vi jobbar med. Ja. Och det är också de komponenterna som utger vad en svingvikt blir. Exakt. Och viktigt här att poängtera att svingvikt har ju faktiskt ingenting med totalvikt att göra. Nej. Och jag kommer komma tillbaka till det. Och det kanske är mer eller mindre totalvikten vi pratar om många gånger, vad vi får för effekt i fitting. Så är det. Men som sagt, så vi har grepp, vi har skaft och vi har huvud. Och alla de här tre komponenterna är uppbyggda, ger oss en siffra. Precis. Så då kan det finns flera olika av mätverktyg. Vi använder ett digitalt verktyg. Från Golf Mechanics. Precis. Så kan inte du då för säkerhets skull, för skojs skull, bara förklara för oss vad den kanske var på? Nej, vi har inte kopplat i den. Men jo, vi kan förklara. Jag vet ju exakt vad den är. Den är D3,2. Men jag stoppar det där. Ja, du säger D3,2. Ja. Hur mäter du svingvikt i skala? Ja, men så här, vi börjar väl någonstans. Jag skulle vilja säga att vi börjar på C. Är det lättare än det så existerar det här. Men då är vi typ junior. Juniorklubben liksom. Ja, men om vi börjar på C0. Sen kommer det till C1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och sen går det över till D. Och varje punkt här nu då, mellan D0 till D1 så är det 2 gram. Men då pratar du bara 2 gram på huvudet. Exakt. Jag tänker vi kommer till det också. Jag har en egen agenda. Du har en egen agenda. Ja, det är bra. Nej, men så här, skalan som man mäter i är bokstäver och siffror. Och hela skalan sträcker sig från A0 till F9. Ja. Det är hela arrangemanget. Exakt. Så. Har du en klubba som är F9 så vill jag gärna se dig svinga den. Ja. Men som Oskar är inne på, där vi nästan alltid pratar om, där vi ligger
Jag skulle säga att det är väldigt sällan vi ligger lägre än C5. Upp till kanske D6, 7, 8 där någonstans, beroende på. Ja, men lite beroende på hur klubban är byggd. Absolut. Men då tänker jag som så här då. Då vet vi lite vad svingvikt är. Vi pratar hävstångs, fina orden som du sa. Vi vet hur vi mäter. Vi vet vad vi har för skala när vi mäter. Vad kan vi ändra? Vad kan vi påverka? Och vad påverkar mer än vad vi tror när vi pratar svingvikt? Ja, men jag skulle säga så här. Valet av skaft. Valet av framförallt grepp. Valet av storlek i grepp. Valet av längd på skaft och så vidare. Nu vet jag lite vad din agenda är här. Och vi kommer ju komma in på det här med olika skaftvikt och sådär. Och redan innan vi spelade in detta så började jag ifrågasätta dig lite. Så jag tänker att vi kan väl gå över på det du tänkte, så får jag stoppa dig när jag tycker att du har fel. Men så här är det ju. Om man kollar på den hårda faktan. Ja. Jag har ett klubbhuvud här. Det väger någonstans kanske just detta, det är en 7, så den kanske väger 270 gram. Ja, jag skulle säga där det. Någonstans. Ja. Skaftet som du har, ett LE-skaft 125X va? Japp. Så det väger ungefär 125 gram. Ja. Vi har ett hovvävet midsize. Väger någonstans 60. Ja, 60. Ja, där någonstans. Så att varje komponent har en vikt. Om jag då har den här klubban som är byggd så här. Om jag väljer att addera 2 gram i huvudet. Det kan vara med blytejp. Exakt. Som vi har här. Yep. Det kan vara att jag sätter en viktplugg in i skaftet. Det kan vara att jag trycker ner tungstenspulver i skaftet. Det finns flera sätt att addera. Men om jag adderar 2 gram. Yep. Då kommer denna klubban som just nu är på D3,2. Då kommer den bli D4,2. Så jag ökar med en viktpunkt. Exakt. Däremot hade jag till exempel, nu har du 125 gram. Yep. Hade jag satt i ett 115 gram skaft. Exakt samma längd, samma vikt på huvud och grepp. Och samma skaft vill tilläggas. Ja, men precis. Samma skaft. Ja. Då hade den spelats istället D2,2. Så då hade den tappat en punkt. För 2 gram i huvudet, där har vi den tydligaste skillnaden. Ja. Tar vi skaftvikter så är det ungefär 9 gram som ger en punkt upp och ner. Vad som också påverkar väldigt mycket, det är grepp. För där är det faktiskt som så här att 5 gram på ett grepp, det ger 3 punkter. Den är intressant. Om man då ser en punkt. En punkt. Precis. 5 gram i greppet. Greppet är också så pass långt. Liksom, så det blir 5 gram utspritt här. Så det är inte 5 gram här uppe när vi pratar. Utan. Så att hade jag till exempel då lagt på ett grepp som vägt, vi leker ut att det väger 60. Och jag hade lagt på ett grepp som väger 65 gram. Då hade det redan varit 4,2. Exakt. Men, vill du veta vad som är intressant också? Ja. Om jag hade haft ett standardgrepp och lagt på 3 lager tejp. Då hade vi också fått en punkt. Jajamän. Så att lager extra tejp, det kommer bygga svingvikt. Det kommer det göra. Sen, det jag vill komma bort ifrån lite grann så här. Och när du säger, om jag ökar vikten i skaftet, om jag går ner i vikt i skaftet och påverkar vi svingvikten. Det gör vi även med hur skaftet är uppbyggt. Pratar vi grafitskaft till exempel, som är lite tjockare väggar än ett stålskaft, ja då kommer svingvikten att se annorlunda ut på en svingviktsvåg. Men det är inte säkert att den upplevda svingvikten i slagen är detsamma. Nej, och det har vi sett väldigt mycket på LA Golfskaft. Som vi har sett det på Axiom-skaft. Framförallt kanske lite tyngre, om vi kallar Tor-grafit, MMT till exempel, det är också sånt skaft. Där du behöver mycket stabilitet, du behöver tjocklek på väggarna i framförallt den här änden. Buttsektionen på skaftet. Vilket gör att en klubba med den typen av skaft faktiskt mäter oftast, vi har märkt någonstans 4 punkter ungefär. Lättare. Oj! Lättare än vad det bör vara. Ja, exakt. Så mina klubbor, jag har alltid spelat en tum förlängt, nästan till alltid i alla fall. Och så har jag spelat Project 6,5. Sen så började jag jobba här och tänkte, nej men så tråkig kan jag inte vara. Jag måste spela något roligare. Så att det gäller. Skillnaden på samma huvud med samma längd på skaft, samma grepp, bara grafit mot stål, var D8 till D32. Så ungefär 4-5 punkter. Exakt, så det skiljer absolut lite grann där. Sen skulle jag säga att det är en väldig skillnad i upplevelse. Nej, faktiskt inte. Och här blir det ju då så intressant. Kommer jag stå där ute i fitting och säga, men André, du ska ha D3,7. Ska du ha i din jäkla... Nej, det kommer jag inte säga. Men ser man så här då, om vi har en golfare som har spelat väldigt länge med samma klubbor till exempel, lärt sig spela golf med ett sätt. Ta en tourspelare till exempel, som har spelat sitt sätt
i så många år och blivit väldigt, väldigt vass med det. Då kommer jag gå in och mäta den klubban och sen kommer jag inte försöka bygga en klubba till exakt samma svingvikt, men jag kan se okej, den här spelaren gillar en tung klubba, den gillar en lätt klubba och därefter försöka få det så bra som möjligt. Så säg då att vi har D2 som en officiell standard. Vad nu standard Vi kommer komma tillbaka lite på standardsvingvikt. Jag har... Ja, men exakt. Men om vi säger att man spelar en klubba som idag väger på D5, ja då kanske jag hade försökt få en klubba som är lite tyngre. Sen om den hamnar på D7 eller D4 spelar kanske mindre roll. Även om man har spelat en annan sport tidigare. Jag har haft ett hockeyspelare här till exempel. Där jag frågar lite så här, men du, hur bygger du din hockeyklubba? Vad gillar du för känsla där? Och då fick jag ett svar utav en kille i Frölunda när han gjorde fitting här, att han bara sa, men jag spelar ett ganska mjukt skaft i förhållande till mina kollegor eller lagkamrater. Och ganska tungt blad på klubban. Så det jag gjorde var att hitta ett skaft som var något lättare och så satte jag i en liten vikt i klubban och han föll pladask för det sättet med en gång. Så kan man jobba med det, men jag skulle inte säga att jag kommer tala om för honom att nej, men det 7,2, det är det du ska spela. Nej, men du touchade lite på det här med standard svingvikt. Yep. Det är ett begrepp som jag faktiskt måste säga, jag är ganska allergisk mot det. För att där har tyvärr, tycker jag, nu kanske jag sticker ut näsan lite, men jag tycker att tillverkaren har gjort det svårare för sig än vad det är. För att vad de behöver, ja. Man bygger någon form av standardsätt, men ta egentligen alla märken. Ta Cobra till exempel. Vi har Titleist, vi har Mizuno och vi har Callaway. Alla har någonstans satt, okej, men den här P770, den är D2. Ja. Okej. Men vad händer som sagt när man väljer midsize? Exakt. Vad har vi kommit fram till då? Men ungefär 10 gram. Okej, då kommer den inte vara D2. Nej, den kommer vara D0. Ja. Så att någonstans det här med standard svingvikt vill jag liksom skicka med att fokusera inte på det. Ja, köper ett hyllset och går in och rycker ett hyllset, så ja, antagligen kommer det sättet vara någonstans enligt vad de sätter som standard. Men vi säljer ju typ ingen standardsätt överhuvudtaget. Det är en liten justering på längd, det är en liten justering på rätten och skaft och hit och dit, upp och ner. Vilket innebär att vad är det då som är viktigt när vi kollar på om vi byter grepp eller om vi sätter i en lite längre skaft och sådär. Ja, men det är ju att de är samma. Att alla klubbor i sättet är likadana, ja. Inte ditt gamla sätt mot ditt nya sätt. Precis. Sen ska ju den upplevda känslan vara ganska så lik, kan jag tycka. Så att, absolut. Vill man där hemma, om jag vill sätta på ett mid-size cord-grepp, jag har spelat undersize tidigare, och man sätter på ett grepp på klubban och känner men greppet känns bra, men jag träffar inte bollen på samma sätt. Då kanske det är att vikta upp huvudet som gäller, helt enkelt. Men då kommer vi också in lite på det här, vi ska inte toucha jättemycket på det, men vi kommer inte så här. Då pratar vi också totalvikt. Ja. För vi adderar vikt där, vi adderar vikt där för att balansera ut. Och någonstans, jag brukar någonstans dra en parallell till att när folk frågar, men jag måste ha D5. Varför? Men det spelar ingen roll vad det är för komponenter, jag måste ha D5. Ja. Okej, men så brukar jag säga, titta ut, jag ser massa telefonstolpar. Jag kan faktiskt bygga en telefonstolpe till D5 också. För att svingvikt tar inte hänsyn till totalvikt. Nej, det gör det inte. Jag kan få en kebabrulle och väga C3 om jag vill. Ja, med mild sås. Ja. Stark sås så blir det D5. Bra, oftast. Lite högre densitet än den starka såsen. Är det. Nej, men så att det är inte... Alltså, det är så här, ja, det är jätteviktigt på många sätt. Men kanske inte stirra sig blind på att jag har alltid haft det, eller jag ska ha det, jag har läst till mig, jag ska ha. Svingvikt är en känslobaserad upplevelse. Så skulle jag vilja någonstans landa i det. Och gör du en fitting och du kommer fram till, jag vill ha det här huvudet, det här skaftet, det här känns bra. Skit i vad det är för svingvikt. På riktigt. Känns det bra i handen med fitting, då kommer det kännas lika bra i handen när du får hem dem. Exakt. Och lite så som jag kan stå i fitting ibland när folk kommer in på screening till exempel. Jag vill göra det bästa av mina klubbor. Jag anser att fasen, om jag gör din klubba några gram tyngre, skitsamma om det är 2 eller 3.
bara gör den lite tyngre så att din upplevda känsla blir annorlunda, så kommer de funka jättebra. Då har jag stått där ute med blytejp och försökt få typ 3 cm blytejp och bara sätta på. Sen vad det blir det vikt, det tittar ju inte liksom. Men ibland gör vi det, ibland inte. Ja, jo. Men ofta så är det att du vill komma till det här, det här känns bra. Det här känns bra, då går jag ut och viktar klubborna så att alla blir lika. Helt enkelt. Men vad tänkte jag säga? Svingvikt är viktigt men inte skitviktigt. Är du med? Ja, jag är fast besluten om det. Men jag tänker vi ska bara toucha, vi ska börja runda av lite grann. För att vi är bra på att köta, både du och jag. En fråga som jag tänker som vi ändå får rätt ofta som är relevant. Kan svingvikt ändra bollflykt? Ja. Det kan det. Hur? På det sättet att vi hanterar klubben annorlunda. Ja. Alltså svingvikten i sig, om vi hade satt in robot som svingar likadant varje gång. Nej, det kommer inte hända allt för mycket. Sen har det att göra med segerposition, vart sätter vi vikten och så vidare. Det är ju mer påverkan. Om jag tar den här klubban till exempel och bestämmer mig för att tippvikta den och sätter i mer vikt. Ja, då alltså innebär att vi tar typ en sån här liten vikt, vi stoppar ner den i skaftet och vi limmar på huvudet igen. Så nu har vi adderat sig 4 gram vikt till huvudet. Och den vikten hamnar ju typ här. Vad borde hända med segret då? Seger flyttas upp. Eller inåt hit och uppåt lite grann. Sen om jag sätter blytejp och sätter det långt ner, då borde bollen launcha högre för att vi får segret längre ner. Så att där kan man labba mycket med bollflykt. Men det man tänker med svingvikt som ska göra någonting med bollflykten. Jo, vissa som har problem med early extension till exempel. Om vi får ett tyngre blad och ett skaft som är mjukt i botten, då kan det släppa efter lite grann. Sådär ja. Och får vi ett lättare så kanske man releasar klubban lättare. Så kan man göra, men det är inte säkert att det stämmer för alla. Utan det är den upplevda känslan som skapar en reaktion hos spelaren. Ja, och där är vi också inne på svingkänsla mer än kanske bollflykt. Men så, jag tror det är viktigt också det som man ska inne på att svingvikt är all ära, men för att ändra bollflykt då måste vi kanske också jobba med segerposition, för det är det vi ändrar när vi adderar vikt. Oavsett om vi lägger blytejp på sulan eller högt upp på tån, vi vill stänga rotation, kanske vi viktar upp en tå väldigt mycket och så vidare. Därför gillar jag, om man tittar på de här alternativen, så gillar jag det här bäst. Ja, det är också det minst snygga. Ja, och det roliga är så här att folk kommer till mig och säger så här: men jag vill göra en fittning, jag ska ha nya klubbor. Ja, bra. Men om jag sätter blytejp längst upp på den här så kanske vi får upp spinnen 300 varv. Det är det du behöver. Ja, men jag vill inte ha nya klubbor med blytejp på. Nej, men kom du inte hit för att spela bättre golf? Där får man lite avväga vad man faktiskt vill ha. Jag tycker det här är en sjukt bra lösning. För där kan jag verkligen kontrollera bollflykten. De andra alternativen. Sen finns det ju vissa klubbar, om man kollar på, nu har inte du de klubbarna, men vissa klubbar som, om man tar PS till exempel, har utbytt våra vikter som sitter väldigt bra placerade. Ja, och likadant Apex-klubbarna. Finns andra exempel där också. Ja. Sen har vi faktiskt leverantörer som tänker lite på detta. Men till exempel TaylorMade är ganska tydliga på det, för de skickar ut ett lätt huvud och ett tungt huvud i fitting. Jag tänkte faktiskt nämna det, att det är också som så att tillverkarna själva har oftast möjlighet att korrigera eller har redan förkorrigerat, eller egentligen är det så här: de tillverkar 1000 huvuden som ska vara 270 gram. Några blir 272, några blir 269, 68, 67. Då plockar de och lägger dem och säger att det här är lätta huvuden, det här är tunga huvuden. Så använder de färdiga huvuden när de bygger, beroende oftast på skaftlängden. Men ta ett grepp till exempel, om jag tar 14 Torvelvet. Vad är sannolikheten att alla 14 väger just 60 gram? Nej, det är inte så ofta. Nej. Så det är det inte. Där har vi ju det här med 1 gram hit och dit. Det kommer inte. Och där kommer vi... Superskillnad. Det är så roligt, jag tänkte så här flera gånger att nu kanske ska börja runda av. Ja, så kommer man på mera saker. Jo, men det är ju så. Det här är ett intressant ämne. Och när du pratar om det som du sa precis nu, varför så glömde jag vad det var? Nej, men att greppen skiljer sig i vikt. Just det, precis. Och då kommer vi in på det här med toleranser. För det finns ju, alla tillverkare har satt en tolerans på vad det får vara. Om då Srixon, säger vi, har satt att med de här nya ZXi5-erna med standardskaft, standardgrepp, standardlängd, då ska de vara D2. Då har de en tolerans på plus minus 1. Vilket innebär att en klubba kan vara D1, en klubba kan vara D3. Det är inom deras tolerans. Vad har vi för tolerans när vi bygger klubbor här? Jag skulle säga typ samma. Jag skulle säga 0,5 är våran tolerans. Och vi väger ju varje
komponent egentligen för att matcha, framförallt när vi sitter på grepp till exempel. Att har vi något huvud som är något gram tyngre, om då matchar vi det med ett lättare grepp till exempel, eller tvärtom, vice versa. Men vissa saker är helt fysiskt omöjliga att bygga också. Alltså vi kan få rätt många frågningar så här, men jag vill bygga Axiom i D7. Lägg in 14 cm utan en sån här tippvikt i huvudet och se hur det funkar. Det blir ju inte bra. Det säger han med lite attityd också. Ja, nej, men då kommer det bara rassla hela skaftet. Så att hellre få en bra byggklubba än att den blir exakt på pricken den svingvikt du vill ha. Ifall du inte, alltså, så att, jag tänker så här, hur vet du att du ska ha det? Har du testat det här huvudet med Axiom i D7? Exakt. De flesta har inte gjort det. Nej, för de flesta fittingklubbarna är byggda i typ C7 om det är standard. Ja. Men som sagt, alla är vi olika. Ja, så är det. Ska vi nöja oss så? Tycker det. Har ni frågor om svingvikt? Har ni tankar? Idéer? Vi har inte ens gått in på MOI-matchning. Det är nästan ett helt eget avsnitt som ändå har med samma sak att göra. Men då är vi ett mer progressiv viktning och hit och dit. Det skiter vi just nu. Ja. För då får vi stå här en timme till. Ja. Har ni frågor, funderingar om svingvikt? Då kan ni skriva det här nedanför. Skriv i chatten, mejla Oskar. Fram tills dess så syns vi nästa vecka. Ha det fint! Ha det magiskt! Hej!